här är bankorden alltid då. Jag kör extra här för de på gräver. Grävde det järnvägen. Och här är folkhögskola. Det här är vindens fjärrvärmeanläggning. Ja, det står släpkraft där uppe. Här är för detta Boskarås postverk hade en gång i tiden. Deras bussar, minns jag. Och här är för detta lantmanna. Lantbruksskola var här en gång i vinden. Här borta ser ni Älvsbacken. Eller vad säger jag? Älvsbrinken. Nu är det stopp här. Här var en extra huvudväg här. Här är en viadukt. Lite snabb inkörning till vinden. Är vinden samma eller kommer vi på Storgatan, Storvägen? Här som ni ser här bakom lite där är Almagården. Här är det busstation. Det är KPS. Här till vänster, det gula huset, det är Systembolaget. Och här till vänster där ser ni Församlingsgården. Och här till höger ser ni Vindens vårdcentral. Så att, och här har vi Kustad. Obemannad. Och här har vi IM:s gatukök. Här ska ni äta för hon gör goda hamburgare. Det sitter många som är där och äter. Och du ser det här. Och de har gräver. Åk in på Mikaels vägen. Och här är Forsströmska huset. Gammalt hus. Nu kommer vi till Politiska knuten kallade det här. Och här, nu kommer vi in på Häradsvägen här. Som går Görning samhället som jag nu ska visa här. Och här är Nilssons motor. Kanske ni ser här. Ja, det är det här vägen här genom samhället. Här ser ni snart Coop. Orlunds hemtjänst. Och det höger har ni skostället och mitt emot är den röda är då är det Happy Homes färghandeln. Och det gula här till höger här Sparbanken. Och det här är pizzeria.
Jag bromsar affären och det kommer någon kontoret där till hög vänster där. Här är ICA Supermarket. Här är det fyrstegsstopp, man måste stanna på någon håll. Här är Arbetsförmedlingen. Bilskola. Ja, men då får jag tacka så mycket för den här inspelningen här av Vindens samhälle inom kort. Så att ni är välkommen hit alla och besöka. Så är vi höst här i Vinden också, där vi börjar falla. Och här är ålderdomshemmet Solhaga. Så vi får säga adjö härifrån inspelningen här. Tack så mycket för min del.